folk i Sverige, de testar mer och mer knark, åtminstone de unga. 25% av killarna som kommer från storstäder i snitt har testat när de mönstrar. Och därför så undrade jag, vad undervisar man om i skolan nu för tiden? Jag gick ut och lyssnade på en lektion och jag stod en polis där och berättade samma historia som jag fick höra om att testar du en gång så kan du åka dit och hamna som heroinist på en toalett. Och det stämmer ju naturligtvis inte, för då hade ju toaletten varit sprängfyllda med heroinister. Och det är de ju inte. Det borde finnas någon som för någon form av debatt. Resonabelt stöder sig på forskning om narkotikapolitiken i Sverige. Och det ska vi titta på. Men vi ska också kolla på Lomma, det egentliga Lomma, hur det ser ut. För vi är ju ett samhällsprogram och vill visa upp det som finns bakom kulisserna. Ja, här är det torget i Lomma. Och kunde man bara hitta några människor så är jag rätt säker på att man skulle få höra rätt många sanningar om narkotikapolitiken. Därför att det vet vi vad vi tycker om i det här landet. Det finns en politisk majoritet och det finns en folklig bred majoritet för den förda narkotikapolitiken. Skulle man råka tycka någonting annorlunda så får man en stämpel som tokliberal eller flumhippie, eller så plockas man in under Alexander Bard-facket i musiker som råkat försäga sig. Då funderar jag på, i andra länder då där man har en annan syn på det här, är de toka de också? Justitieministern i Belgien till exempel, som sa till sina poliser att inte ingripa mot haschen nu för ett par veckor sedan. För det måste ju finnas fler vägar än en om man verkligen vill veta vad det är som sker. Och det vill jag veta, och därför så tog jag den andra vägen. Narkotikastrategin har en ganska moralisk syn på missbruk. Man uppfattar det gärna som ett moraliskt problem att folk använder sig av narkotika. Och den metod man använder sig av för att kontrollera det här narkotikamissbruket, det är huvudsak med hjälp av straff. Alltså det finns ett Ja, visst handlar det om straff när det är narkotikapolitik i Sverige. Vi straffar narkomanerna hårdare och hårdare, men trots det ökar användningen av narkotika mer och mer år från år. De här eleverna ska bli socialassistenter eller kuratorer på högstadieskolor. Och deras lärare Mats Hilte, han berättar om vårdstrategier och annat. Sen helt plötsligt framför ögonen för mig så skriver han: legaliseringsstrategin, som framgår av namnet, vill ju att man ska legalisera narkotikan. Och här menar man att det samhälle som föder fram narkotikamissbruk är ett materialistiskt samhälle som grundar sig på känsloskyla och som hänger samman med det här kalla konkurrenssamhället. Och de här drogerna erbjuder då ett mjukare samhälle. Här står han och undervisar om legalisering. Får han verkligen det? Här diskuterar vi sakligt utifrån vilka kunskaper som finns och vad som är, så att säga, rimligt och inte rimligt. Och vi argumenterar logiskt och sakligt om olika saker. Men i debatten så framstår det många gånger som narkotika är livsfarligt och har man prövat en gång så blir man förslavad under resten av ens liv. Och det är ju inte så. Va? Det är myter som vi bär omkring och som inte stämmer. För man har visat i undersökningar att det är personer som använder heroin på ett kontrollerat sätt utan att bli förslavade. Så då stämmer det ju inte. Hur är det med cannabis då? Ja, cannabis, då pratar man inte om beroende i samma mening som man gör när man talar om heroin. Utan det är mer det psykiska beroendet. Men det är ju helt klart att cannabis är psykiskt beroendeframkallande. Men å andra sidan så är det ju många andra saker som också är psykiskt beroendeframkallande. Så det är många gånger svårt att också... Som vad då? Ja, som tittar på tv, som gå och handla kläder kanske. Äta mat kan vara psykiskt beroendeframkallande. Spela på hästar eller äta kakor och dricka kaffe. Hans elever måste ju ha fått lära sig i skolan, precis som jag, att det är livsfarligt att knarka. Undrar hur de tänker nu efter den här undervisningen jämfört med vad de tänkte när de själva gick i skolan. Om jag provade en gång så skulle jag vara fast i det, och då skulle jag börja med allt tyngre och tyngre droger, och till slut skulle jag vara en utslagen som gick på gatan. Jag var rädd för alla droger. Jag trodde att om jag provade på den så skulle jag åka fast och bli narkoman. Alltså det trodde jag. Alla som provar droger, de åker dit på dem också. Jag har fått en mycket mer nyanserad bild.
det finns ju positiva effekter av droger. Det finns ju en anledning till att folk provar droger. Och det är viktigt att vara ärlig i det och ta fram det också, tror jag. Ungdomarna vet om det i alla fall, att det finns positiva effekter. Om ungdomars inställningar till droger och om vad man vet om droger får man höra i nyhetsprogrammen. Och då brukar man få se den här bilden. Om ni hittar någonting. Och sen en intervju härifrån. Lite grann om ecstasy och sånt där. Jag är lustig trip och ecstasy-tabletter. Men det är ofta exakt samma bild som man får. Så vi tar en annan väg, inte den vanliga. Här inne finns en forskare som har utvärderat den senaste och mest omfattande drogkursen i högstadiet. Våga kallas det och handlar om 24 lektioner med poliser på besök och en massa annat. Vad kom han fram till då? Fungerade undervisningen? Det är ju inte så effektivt som man hade hoppats eller trott från början. De resultat som vi hittar i Sverige är likadana som de i USA. Man får inga långsiktiga effekter av det här programmet. Inga effekter? Prata så mycket knark med högstadieelever. Någon effekt måste det väl ändå ha? Ja, det finns ju en risk att det här också väcker intresset för vissa elevgrupper. Det finns resultat både från USA och i den här svenska utvärderingen nu som pekar på att en elevgrupp eventuellt tycker att det är lite mer spännande med narkotika efter de har deltagit i programmet. Problemet är att den gruppen, det är strulkillarna, de skoltrötta. Enda effekterna Våga är att de blir mer intresserade av narkotika. Och då kan man ju ifrågasätta vad man sysslar med i skolan. Men vissa som testar knark, de hamnar inte här på T-centralens toaletter utan hos Kjell Lönnå istället. Nu kan vi öppna fönstren mot solen. Nu får vi in allt ljuset. Ja, det är många år sedan nu som Tommy Körberg åkte dit på kokainet. Precis som en kul bartender i en av våra mest kända såpor. Det är faktiskt av med dem i alla fall. Varför kan du vara så säker på det? Va? Men det här är ju faktiskt vår. Nej, varken Körberg eller Johannes Brost hamnade här. Och jag vill verkligen inte framställa dem som några missbrukare. Även om det var så i kvällspressen då när de åkte dit på kokainet för flera år sedan. För mig gav de mera en tankeställare. Handlade mer om miljön man rör sig i än om själva drogen. Men sånt får man inte riktigt prata om. Och skulle man råka försäga sig gäller det att snabbt göra avbön. Precis som Orup fick göra för ett par år sedan, då är man välkommen i folkhemmet igen. Den här mannen, Sigmund Freud, känner vi ju för någonting helt annat. Men faktum är att han testade kokain och trodde det var lösningen på all världens neuroser innan han upptäckte att man också kunde bli deppig av det. För att experimentera med kokain, det är inget nytt. Den här mannen, sin tids mest uppburna skådis, Gösta Ekman den äldre, var även han en man som gärna testade kokain. Kokain var naturligtvis förbjudet. Om vi tar cannabisförbudets moderna historia så det är en riktig thriller. Det börjar här hos de här grabbarna som får smaka en legal öl efter 14 års förbud i USA. Det är klart att de är glada då. Men den här mannen, han är inte lika glad. Chefen för FBIs detektiver som hade jagat spritsmugglare i flera år, Harry Anslinger. Nu behövde han ett nytt uppdrag åt sina detektiver och fann det i marijuanan som mest användes av mexikanska immigranter. Men för att bygga upp en opinion mot marijuana hos de vita när nästan ingen forskning fanns att tillgå så krävdes propaganda. Den här filmen Reefer Madness gjorde jobbet. Och härifrån kommer många av föreställningarna om den våldsamma marijuanarökaren. Och jag sann. Och jag. Och jag. Och jag. Drygt 50 år senare drar Svenska Folkhälsoinstitutet sitt strå till stacken i kriget mot narkotika. Но человек вступит в него подготовленным. En som fick en helt legal trip var Yuri Gagarin, första människan i rymden, och året var 1961.
Ett år som man minns inte från kriget mot narkotikan utan från ett annat. Det kalla kriget med invasion av grisbukten på Kuba och Castros revansch. Kennedy han var fortfarande i livet och förutom Kubakrisen fick vi lära oss om Kongo, Berlinmuren och Khrushchev som bankat om i FN-salen. Så det är inte konstigt att ingen vet att 61 var året för FN-konventionen som kriminaliserade marijuana världen över. Enda landet som protesterade var Indien, där miljoner människor rökt i årtusenden. Harry Anslingens strävan hade burit frukt. Ännu en gång, utan någon rejäl oberoende forskning att stödja sig på, kriminaliserades marijuana. Och för politikerna var förbudet ett lätt beslut. Nästan ingen använde ju något, och vem kunde ana vad som skulle ske bara ett par år senare? En hel generation kriminaliserades. Men idag är det inte Woodstock-nostalgiker som vill legalisera, utan till exempel den ansedda tidningen The Independent i England efter det att läkemedelstidskriften The Lancet slagit fast att skadeverkningarna vi fått höra om inte går att bevisa med forskning. Och idag skriver medicinprofessorer vid New York-universitetet och Harvard böcker om hur marijuana kan användas till exempel som medicin. Därför får läkare nu skriva ut i Kalifornien. Men hemma står fortfarande skadeverkningarna i centrum och vår största morgontidning kan inte beskyllas för någon legaliseringskampanj. Så här kommenterades Socialstyrelsens bok Idén förra sommaren. Klart att poliserna vill ha mer och mer resurser för att göra det de ska göra, ta fast knarkarna. Men vad får det för effekter egentligen? Det finns det andra som har tittat på. En av dem sitter här inne och han har flera års forskning att stödja sig på när han kritiserar svensk narkotikapolitik. Jag tror historiker kommer att förundras över att just narkotikafrågan var så dominerande under de sista decennierna på 1900-talet i Sverige. Vad anser du generellt om svensk narkotikapolitik? Jag tycker att den är onödigt hård. Vi fick en klar nedgång i antalet som började använda narkotika redan under 70-talet, det så kallade pissliberala decenniet. Kriminaliseringen av narkotikabruket 1988 är i strid med svensk tradition som säger att man ska inte kriminalisera sånt som skadar individen själv. Och sen skärpte ju detta ytterligare 1993 när man inför fängelse i straffskalan för enbart konsumtion. Och det är inte för att sätta människor i fängelse utan man säger man måste ha de tvångsmedel som gör att man kan ta mot individens vilja urin och blodprov för att konstatera. Sen dess har vi tagit 39 000 sådana här prov. En del anser att det är integritetskränkande och den bedömningen gjorde tidigare kommittéer men sen ändrar man sig och sen var det inte integritetskränkande längre. Och samtidigt så får du en ökning då, påtaglig ökning bland skolungdom och värnpliktiga som säger att de har prövat narkotika. Och vi är ju nästan ensamma om i Europa att ha tvångsvård för vuxna missbrukare. Det har man inte i andra länder. Men fungerar den? Nej. Men den fortsätter? Ja. Varför då? Ja, vi har en tradition sedan länge och inom narkotikapolitik kanske att vi inte vill ta åt oss de forskningsuppgifter som finns och erfarenheten från andra länder. Men förklarar man Köpenhamn och Zürich och Amsterdam för pesthärdar eller kräftsvulster och ta uttryck som har förekommit i pressen, då tycker de inte om oss där nere. Nej. Utan tycker bara att vi är konstiga. Ja. Det ser inte ut så här i pesthärden längre. Läkare kan nu förskriva heroin till narkomanerna som betraktas som patienter och enligt forskningsrapporten har kriminalitet och prostitution minskat. Det där kan man inte lita på, säger svenska politiker. Rapporten bygger ju på intervjuer med narkomaner. Klart att de svarar rätt så de får fortsätta knarka. Men bemödar man sig om att läsa rapporten så står det visserligen på tyska men ändå utdrag ur centrala straffregistret med kolumner som tydligt visar att kriminaliteten har gått ner. Så varför skulle svenska politiker inte lita på det? Vi ber oss till en annan kräftsvulst. Och är man då i Köpenhamn och det handlar om narkotika så är den vanliga bilden vi får se en av Christiania och haschförsäljarna där. Det är bara att fortsätta över bron så ligger det där nere. Men då har vi ju sett hur det ser ut. Jag vill gå en annan väg istället. Jag vill veta vad regering och riksdag och deras rådgivare tycker. Då tar man den här vägen.
Där framme ligger det, den danska riksdagen, Folketinget, där man haft hearings i vinter om en avkriminalisering av hasch. Hur kan de vilja göra något som är så förbjudet i Sverige? Det borde han veta som en chef för narkotikarådet, mannen här. Och ny forskning på området har ju dels vist att den viden vi bildade oss in och har om det i hög grad byggde på myter som var politiskt, internationellt bestämt och inte så mycket på sakliga betraktningar. Var kom de myter från? Jamen, sådan som de blir framlagt nu, och det är ju alltid svårt att avdäcka myter, men sådan som de blir framlagt nu, så stammer myterna ju från USA, där man hade några politiska motiv till att göra cannabisen farlig. Men syns du personligen, var det fel att kriminalisera cannabis en gång? Ja, det syns jag det var. Och det syns jag utifrån den övervägelse att skadorna som uppstår på grund av kriminaliseringen av stoffet är större än de skador stoffet i sig själv ville ha medfört. Det ger för exempel inte den hjärnskada som alkohol ger, fördi det inte innehåller upplösningsmedel. Nej, men det, i Sverige är det många människor som menar stadigvæk att cannabis ger hjärnskada. Ja, och det är det ikke nogen videnskabelige resultater, der kan dokumentere. Men alle rusmidler giver, når de er aktive, en nedsat indlæringsevne. Man skal ikke starte skoledagen med at ryge to piber hash. Nej, det är väl inte så smart att göra det. Och Preben Brandt påpekar att det inte är så smart att börja med några öl heller. Danmark är på väg mot en avkriminalisering av haschen. Det är han helt övertygad om. Nu saknas bara ett politiskt beslut och det är en process som är i full gång. Hvis processen blir ved, hvornår ser vi så coffeeshops i København? Om et par år. Om et par år? Ja. Og så vil svenskerne kunne tage over og gå ind, ja. Kommer det ikke at være rubrik i Sverige, nu bliver hele København et Christiania? Jo, givetvis. Men nu mener jeg jo ikke, at vi skal lave narkotikapolitik i Danmark, så det tilfredsstiller svensk behov. Men hvorfor tror du ikke, svenske politikere är mer intresserad i den forskning det har varit de sista par år i runt om hasen. Jamen det jag tror hvis vi går 10 år tillbaka här hemma så var det heller ingen intresse för det. Vi hade så i förvägen en mer liberal hållning överför rusmedel än man har haft i Sverige och man har i Sverige. Så det är inte så underligt att svenska politiker inte och andra tonangivande inte är intresserade i att kende till det här. Fordi det passer jo ikke ind i den ideologi, man i øvrigt har. Ni hör nästan dagligen talas om narkomani och narkotika. Och jag skulle vilja reda upp dessa begrepp lite för er. Med narkomani menar vi ett svårartat förgiftningstillstånd som inte endast skadar den förgiftade utan även hela samhället. Tycker ni att en narkotikamissbrukare får skylla sig själv så att säga? Att han har helt och hållet sig själv att skylla för att han har blivit narkoman? Ja, det har det. Om ni kom underfund med idag att er egen son var narkotikamissbrukare, vad skulle ni göra då? Jag ska anmäla direkt till polisen. Er egen son? Ja, hej då. Och vad händer med ett folk som upptäcker att det man betraktat som sanning, det är lögn och propaganda i grannländerna? Och världen den krymper. Så är det. Då får man kanske fundera, vad är det inom oss som gör att vi vill straffa narkomanerna så hårt? Alltså, när en läkare vill skriva ut heroin så är det för att rädda livet på en människa. I Danmark räknar man att man kunde rädda 200 sådana liv om året. För det är inte heroinet de dör av. Det är livet de lever. Och vår jakt på dem. Det är kanske så att de tar någon sorts genväg till lyckan som vi inte står ut med. Eller är det kanske så att de lever sitt liv så långt borta från vårt så att vi blir okända.